Ja, men hallå där hörni, och nu är det fan dags för ännu mer paket. Jag har 25 stycken 75 plus paypix och 10 stycken workout-paletter är samlade. Och vi kan nu öppna ett paket med 20 stycken spelare med över 84 rating. Ja, så det är bara att börja öppna paxen egentligen, för laget är ju som det är just nu. Alovairan är alltså såld. Jag har gjort en jävligt dum grej dock. Jag sålde min Alovairan för 550 000 mynt. Han kostar numera 670 000. Jag sålde mer kanske för 580 000 mynt. Han kostar 670 nu. En jävla ökning. Vet du varför? Jo, för att det är mycket snack om att EA har patchat bort längst till att inte lika upp länge att explosive-spelare som Alovairan var, som man kan göra den till i alla fall, har blivit mycket, mycket bättre. I alla fall att de är bättre än längtidsspelarna och sånt där. Och nu pratar vi såklart om PS5-versionen och sånt. Jag själv har inte testat på sånt där. Jag vet inte. Jag ser bara det jag läser på Twitter att Van Dijk numera inte hänger med typ Insignis, Rulebreaker, Alovairan och så vidare. Så gick upp i pris och jag sålde honom när han inte hade gått upp i pris. Så lite redemption nu kanske med 25 stycken playpixel, för man kan få World Cup Heroes i dessa. Och min fråga till er, vad har ni fått i de här pixeln? Det var jävligt kul att veta. Första är Kappa. Jag tänker att ni får ta och se varje pick här också, för att det kan vara något helt otroligt också. Nummer två, det kommer bli mycket dubletter tror jag. Mycket dubletter, men vi kanske gör en fin SBC. Solen må vara fin och sånt, men vi måste ta bort det här. Hallå, vad är det här för något? Och vad är det här för pack? Det där är bättre, nu sitter vi här i mörkret också. Kom igen då, kan vi få walkout? Mycket högt ratade spelare vill vi ha. Golovin, nej. Den högst ratade just nu är 83 Zapata. Men vi vill ha högt ratade. Kör vi nästa. Kom igen. Ja, Bellingham 84 ratad. Inte bra, kom igen. Walkout. Path to glory. Kom igen nu, det är bara dubletter. Amen, bara dubletter. Kom igen nu då, hallå. Där är vi Adeyemi, 75 ratad. Det är ju typ inte värt för mig att göra 75 plus pixen, för att jag har så mycket spelare i klubben ändå. För som ni ser, vad fan. Kör vi vidare då, vi bara bombar igenom dessa. Porto, den tar vi. Ingen dublett. Kör vi nästa, har vi. En dublett såklart, Pedro Porro. All right, fortsätter vi. En walkout. Eden Hazard, den bästa, 84 ratad. Eden Hazard, kom igen nu, kom igen. Aj, Vargas, okej, vi fortsätter. Ingen dublett, walkout, kom igen nu. Nej, en Path to Glory Hero, det känns jävligt långt bort alltså. Bastone tar vi, men det känns riktigt långt bort att få något specialkort alltså. Becker, all right, vi får lite gubbar som inte har dublett nu i rad. Här då, har vi dubletter. Det kan inte vara många picks kvar inte. Nu, där! Simakan, vi har en inform baby. Eller jag vet inte hur man säger det, men vi har en inform. Då är det till specialkort då. Aj, sent just, det tar vi. Nästa, kom igen då. Path to Glory. Och vi har fyra stycken picks kvar. Kom igen! Nej, De Frey har vi 84 rated, all right. Tredje sista, någonting. Diogo Jota. Okej. Och så näst sista då. En walkout, fixa det nu då. Nej. Sista chansen på en walkout och på en hero och så vidare. Porto har vi redan. Skicka det till klubben, vi har 14 dubletter. Och resten skickade vi in. Vi ska se om vi kan göra en SBC med detta. Det är inte sådär bara uppvärmning för oss att köra den här 75 plus paypix. För vi har den här Big Baller 24 plus alltså. Jag har sett så sjuka packs, jag hoppas att vi får en jävla packlag idag. Men det vi öppnar först är en sällsynt guldspelare som 84 plus i rating. Vad är det? Det är en guldjarro, okej. Det kommer inte vara walkat va, det är England högerback. Kyle Walker! Svin, nice. Jag har en tradable i mitt lag och nu kan jag sälja honom. Fan, vad fint. Kyle Walker köper 138 000 mynt. Han kostar så mycket just nu, det gör han inte. Men det är ändå 60 000 mynt rakt in på kontot. Men här då, 2084 plus. Egentligen borde jag spara med den här till på fredag. För att då finns Brolin ute i Pax. Jag tror Brolin ute i Pax. Man kanske kan få honom i den här. Men jag är så ivrig och vill bara öppna den här. Och jag hoppas verkligen att det kommer få någonting riktigt nice. Vi kör precis som tidigare har täckt för. 24 plussen täcker vi för där. Och jag stängt av min skärm. Så tar vi och kör nu då. Våra 24 plus. Kan vi få heroes? Kom igen nu. Vi tar upp den där. Kom igen nu. Alltså det här. Snälla nu. Uppe. All right. Är vi redo? Jag vet inte fan om jag är redo alltså. Vi tar och kollar först i dubletterna. Jag har ju som sagt några kort i min klubb. Är någon av dem i dubletterna? Vi packar någon av dem. Nej, det verkar inte vara. Vi går och kollar korten i alla fall. Vi verkar ha 10 dubletter. Hälften av korten vi har fått är dubletter. Aj, det är båda inte gott. Eller jag vet inte. Vi tar och kollar första kortet. Det är Diaz, Hernandez, Tielemans. Det är fortfarande 4 ratade. Hakan, Varan, Perisic, Syle. Och Marquinhos är dubletter. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dubletter. Två till har jag som är dubletter. Så det kan vara faktiskt en De Jong, Carvalho, Ljungberg. Det kan vara några fina gubbar. All right. Vi går tillbaks där. Så går vi dit. Vi har dubletten. Plata har vi. En av våra. Och sen sista då är en hero.
Det är en Hero, det här är en Ljungberg. Vi packar Ljungberg dublett. Den där tar jag alltså. Ljungberg dublett. Mycket bra, fan vad fint. Okej. Ingen hype där dock. Men det vi gör nu, vi ska kolla om vi har någon mer Hero. Snälla nu. Har vi en till Hero, snälla nu. Åh, vi har en Hero och en Path to Glory. Kom igen nu. Snälla se att den här Heron är helt otrolig. Åh, det är nu Vlahovic, Pellegrini. Vi har en Diddy, fortfarande 84-rated Suarez, Kostic, Kimmich 89. Okej, det är inte så jättemycket walkouts. Men Kimmich, sen är det en form till Hernandez. Är det inte det? Otavio. Vi har en till inform, Theo Hernandez, Martin Ødegaard. Ah, just det. Det är nytt team of the week, så Theo Hernandez är inte där såklart. Vi har våran hero här. Hero stats. Vem kan det vara? Vi har 76 pass, 81 fysik. Det är ingen jag tror det, för Touré är starkare än så. Jag har ingen aning om det här är. Jag är så hypad och taggad nu, men det kan vara vad fan som helst. Ljungberg har 80 i fysik, säger jag. Vi kör vidare nästa då. Skottet och det där. 88 skott, 53 i försvar. Åh. Ringer någon klockor, ringer någonting. Nakata kanske, det skulle kunna vara Nakata. Jag vet inte, vi tar och kollar pacen på dribblingarna. 78, det är en riktigt dålig spelare. Vem är spelaren? Det är Peter Crouch. Åh nej, Peter Crouch. Men vi har dock två heroes i vårt det här packet alltså. Men Peter Crouch ryker. Och nu har vi ett kort kvar, har vi, och det är en Path to Glory. Peter Crouch 86, jag tror inte att det här är någon bra alltså. Men vi ska ta och kolla på statsen. 82 pass, 73 fysik, 87 skott, 87 pace. Det är en Serge Gnabry alltså. 87k kostar ungefär. Men det är Gnabry, det är Plata. Två Path to Glory. Sen har vi Peter Crouch och Fredrik Ljungberg. Två stycken heroes plus två informs och sådär. Det är mitt 84x20. Vad tycker ni, är det en dubb eller eld detta? Jag skulle faktiskt säga att det är en dubb, för det är jävligt roliga kort att få. Och sen får man det här gratis egentligen, bara utav de här poletterna. Så det vi gör där in i laget, som jag sa, Peter Crouch. 86-ratade Peter Crouch in i laget. Vad tycker ni? Ska jag spela weekly med Crouch? Ja eller nej? För han är packpull, den här kungen. Men som ni märker så måste jag få förstärkning. Och vi måste köpa en riktigt sjuk jävla striker. Vilken är den sjukaste strikern ni kan tänka att jag har som min anfall istället för Peter Crouch, som kostar runt 4 miljoner coins? Skriv i kommentarerna. Bombardera kommentarerna. Och gör även det med like-knappen. Det händer faktiskt någonting speciellt om man trycker på like-knappen. Den typ blir färgad ihop sig. Testa i alla fall. Sen kan du ta bort like om du inte vill likea den här videon. Hörrni, vi syns i nästa video. Det har inte varit så mycket streams den här veckan och videos, för att jag kommenterar i Allsvenskan under helgen, så att ni vet det. Men det kommer komma mer videos nästa vecka. Ta hand om er, hörrni, och hoppas ni får bra era packs. Ha det bra.